God morgon! Då står vi här igen. Vi har haft lite sommaruppehåll, fiskat lite hemma vid bara två. Ja. Men idag ska vi delta i Battle of the Lakes sommarborren här i Västervik. Jajamän, och vi kommer möta varandra. Ja. Det är så många som vill delta i våra lag, så vi har dragit ihop våra polare. Jag kommer vara i en båt, Linus kommer vara i en båt. Och vi är riktigt taggade på att dra ut nu. Ja. Så vi drar ut i båtarna. Let's fish! Sådär då, nu startar tävlingen om cirka 5 minuter. Och vi har åkt runt och loggat den här sjön, hittat lite bottenstrukturer, hittat en hel del betesfisk. Så det ska bli intressant idag att kika på vad den här sjön kan leverera. Vi hade fiskat förut, så det ska bli riktigt kul. Jag tänker börja med ett chatterbait som ser ut så där. En liten schysst jigtail, och det här bladet fram får ju det här betet att få en riktigt häftig gång. Vi slänger på det. Sätter vi igång tävlingen. Nu ska vi ta dem. Let's fish! Ja, där sitter första. Jag sitter första. Jag hoppas att det här är en abborre. Det känns tyvärr lite gäddigt. Det är inte de här snabba knyckarna. Men förhoppningsvis så är det en. Han kommer nu, han kommer nu. Det är en abborre. Åh, jävlar vad fin då. Nu kommer han. Så ja, där släppte den också. Snyggt, där har vi första. Jag sitter första godkända, 33 cm. Jag tror inte att det här är någon vinnarfisk för idag. Riktigt roligt. Tog på en långsamt hänfiskad chatterbait. Den ska få simma hem nu. Tack för fighten. Jajamän. Så är. Då tar vi fler. Yes, då har vi stått och harvat ett tag. En godkänd på pappret. Men vi slänger på en warpig. Mycket, mycket rassel i den här. Den här har levererat mycket abborre förut. Får vi se om det kan leverera i den här sjön också. Vi har märkt att det är väldigt klart vatten. Abborrarna kan vara väldigt petiga med vad de vill äta då. Då gäller det att presentera ett bra bete som får deras intresse och verkligen kliva på och hugga. Vi tar ett kast. Får vi se om vi kan klippa någon bättre fisk nu. Och sitter andra godkända. Den här snackar vi lite bättre storlek. 39 cm, börjar närma sig. Det är de här klossarna vi vill ha. Så att den här ska också få simma hem lite snällt. Tack för fighten. Tack för att du höjde oss i tävlingen. Bye bye. Det är fan vad skönt. Nu tar vi fler. Den här är bra. Nu kommer han, nu kommer han. Så ja, där har vi tredje godkända. Shit vad skönt. Stanley the Stickleback. I fan. I mellanvattnet, vet du. Kan du få på allt du sätter på? Ja, nu har jag flyt alltså. Jag vet inte jag alla fall. Det var borren som spottade ut snusen. Där sitter tredje godkända fisken. 38 cm. Riktigt kul att den här höjer oss också i tävlingen. Det är långt mellan huggen, men när de väl kliver på, då är det de här stora som jagar. Den här tog på en Stanley Stickleback. En liten jig med en 12 gram skalle fram. Vevar hem den i mellanvattnet.
Och så sjöng det bara i. Tack för fighten än en gång. Jag får simma hem. Jajamän. Fy fan vad skönt. Men nu tar vi och tittar hur det går för grabbarna i den andra båten. Hur går det, André? Just nu går det åt helvete. Det går inte bra alls. Du har fått en liten. Jag är godkänd och Jonas har en gädda. Och jag har blivit av med draget på en gädda. Den har vi inte fått med, va? Nej. Något enstaka hugg här och där kanske. Men det är många timmar kvar. Ja, det är det. Så vi, något får vi väl till. Innan solen går ner. Vi får hoppas det i alla fall. Det släpper snart. Eller hur? Vad gör det, gäddkungen? Jag trodde det var en abborre först, men det är rätt skaplig. Abborre i sådana. Skönt för det där stöta. Ja. Jag sitter din första. Jajamän. Vad tror vi? Är det en gädda eller en abborre? Känns det som en gädda, för det är tungt. Tyvärr. En fel art idag alltså. Ja. Vi får se vad som kommer. Sådär ja, gädda 92 cm. Är inte det vi vill ha idag. Men det är kul att få. Speciellt på lätta abborrgrejer. Får man sig en redig fight. Jag får simma här. Vi får väl en sån i alla fall då, men fast det var fel. En bra fisket. Ja, gött. Så då, då blir det dags för lunch. Jag har inte huggit på sen Janne drog sin stora gädda. Vi har fått några enstaka småhugg och småaborre. Men ingenting bättre som har höjt oss i tävlingen. Jag har sett även att vi har sjunkit ifrån topp 5. Som har slumpats och visats i appen. Så det är lite synd, för då vet vi att vi ändå har chansen på att ta hem vinsten. Men efter lunchen, då är det nya tag. Så vi drar in, startar grillen, får ges lite ny energi. Så tar vi dem efter det. Då pappar man den. Vad säger du, Linus? Ja, vad ska man säga? Det går faktiskt åt helvete. Fredrik och de fiskar faktiskt riktigt bra. Tre riktigt fina abborrar upp. Sjukt roligt, men för oss går det åt helvete. Vi hittar ingen aktiv fisk alls. Inget följe, ingenting. En liten abborre upp bara och sen lite gäddor, men svårt alltså. Vet inte vad vi ska göra riktigt. Helst skulle vi vilja byta sjö, men tveksamt att vi får det. Får vi det, då drar vi direkt, kan jag säga. Vad händer, Linus? Kör på hopper och det kommer en gädda och klippte. Det är så jädra roligt på såna lätta grejer. Jag tror inte den är så stor, men det blir en jädra fight på lätta prylar alltså. Det är klart släpps det sig. Hoppgädda. Ja, han ska simma hem. Rolig fight. Snyggt. Tack. Fisk hela vart. Det har varit ett jävla liv i båten. Det var ett fullt, så dåligt som vi har haft. Och sen var det ett sånt jävla jag i ytan. Så stressa upp betorna ur vattnet och bara skickade ut en kräfta och veva fram den i ytan. Så small den där på 34 cm. Det har vi kämpat för. Ja, det har vi faktiskt. Den har vi kämpat. Satt långt inne. Thank you.
Snyggt. Nu har det gått många timmar efter vi var och käkade lunch. Det har kommit in regn och oväder. Det har varit dåligt tryck så att abborren har gått ner och ställt sig. 40 cm lång. Runt 800 vägde den. Tog på en liten beast, AB Beast jig faktiskt. Så riktigt kul. Långsamt fiskat längs botten så bara tog det tvärstopp. Den här ska få simma hem. Den höjer oss i tävlingen. Riktigt roligt. 40 cm. Tack för fighten. Ja, det var gött. 6 timmar sedan. Ja, helt galet. Helt galet alltså. Det är en lång tävling och vi har kämpat nu alltså. 4 godkända. Men det där är jag nöjd med. Med fler sådana där nu på sista timmarna så då har vi nog topp 5 igen. Woho! Så där då. Då tog Janne sin första godkända efter länge vi fiskade. 13 timmar. Det var på tiden. 30 cm. Nu har vi fyllt pappret också. Riktigt skönt. På den där simma hem. Då ska vi uppgradera oss lite, hoppas vi. Fantastiskt skönt. Ja, så jävla bra jobbat. Riktigt bra jobbat. Nu fyllde vi pappret efter 13 timmar. Ja, du är grym. Oj. Där har vi kämpat för. Bill Lyckshäck. Ja. När man är med i en tävling så här och kämpar så jäkla länge och det är regn och det börjar bli kallt och det är elände. Då är varje godkänd fisk är ju ren och skär glädje. Alltså, fy fasen vad bra det känns just nu. Fullt papper. Vi kanske kommer i topp 5, det är ju det vi önskar. Vi ska regga den där nu. Får vi se vad vi landar i. I slumpmässiga topp 5. Om de inte har stängt den än. Det kan vara så att vi inte kan se det. Men förhoppningsvis så hoppas jag att vi kan se det. Och ni tittare, tumma upp det här klippet en extra gång. För att hålla tummarna att vi är klara där. Ja, då börjar klockan lida mot sitt slut. Och när vad är klockan? Oh, 7:30 kanske. Men vi ger upp för idag tyvärr. Vi har kämpat på och stått och kastat hela dagen. Olika ställen, olika beten, men det vill sig inte. Så vi håller tummarna för Fredrik och Janne att de ska lyckas knipa den sista 5:e fisken så de kommer upp i topp 5, hoppas vi i alla fall. Hoppas drar med 45 och vinner skiten. Men så vi ber oss in mot rampen, så det finns ingen ramp, vi ska rampa upp båten, så det lär ta ett tag. Men så ni kan kika vidare på andra båten medan vi packar ihop. Så då har vi precis reggat fisken i appen. Och trycker vi här på topp 5 så kommer den visa slumpvis de 5 som ligger i toppen. Så vi trycker där. Och vi är med. Vi är med i topp 5. Vi har chans att ta hem det här. Vi har ju en 40 fisk, en 39, 38. Janne sa fel, han sa 32, men den var 37. Och den minsta är 33. Så byter vi ut den. Ja, jag tror vi har nog chans på antingen tredje eller andra plats. Så det är riktigt kul. Och den här appen har funkat klockrent hela dagen. Där vi kan följa liksom vilka beten som har funkat bra. Och vilka sjöar som har levererat. Men nu tar vi och petar bort 33an. Nu kör vi. Nu jävlar ska den bort. Så vi tar och vinner den här fighten. Så då. Nu har det blivit dags att göra ett avslut innan det blir för mörkt. Vi kommer tävla ungefär en timme till. Tävling håller ju på till klockan 10. Och efter det så kommer tävlingsarrangörerna gå ut med ett resultat. Så jag lägger in en bild i slutet av det här på hur resultatet blev. Så får vi se om vi kom på tredje, andra eller första plats. Eller vi kanske sjönk ifrån topp 5 till och med. Det får vi se. Men tack så jättemycket till alla tävlingsarrangörer som har ställt upp och fixat det här. Sponsorer och annat som har gått in med fina priser. Jag vill också säga bra jobbat till de grabbarna i andra båten. Riktigt bra, de hade segt fiske så jag tycker det är starkt av dem att fiska så länge som ni gjorde. Jag och Janne, vi har krigat på. Vi har haft riktigt roligt, garvat, stått i regnet och frusit. Vi har kämpat på riktigt bra. Så tumma upp det här klippen en extra gång om ni tyckte om det. Börja prenumerera på YouTube-kanalen om ni inte gör det redan. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish!